Vi är en förening som gillar att ta ställning till såna här saker, och det är klart att när det är så många flyktingar som blir drabbade så är det en självklarhet för oss då, och försöka hjälpa till på det sättet som vi kan hjälpa till. Vi har haft en insamling där folk i ÖIS-familjen har fått vara med och skänka kläder och annat som de inte behöver då. Vill du berätta för mig varför du valde att skänka hela din sparbössa? Jag tycker det var synd om de som inte hade någon mat, inte hade någonstans att bo och inte hade några pengar. Hela din sparbössa, det måste vara jättemycket pengar. Vill du inte ha dem själv? Nej, de har ju inga pengar. Det visar ju att alla kan vara med och bidra oavsett ålder. Det är oerhört stort att komma med sin lilla sparbössa.